När det gäller potensfunktioner så har vi sett här, eller vi har förut visat, eller använt, vi har inte visat, att man kan använda samma liksom deriveringsregler som med polynomfunktioner eller x upphöjt till n där n är ett heltal. Det gäller också för när n är inte heltal. Så jag tänkte att vi skulle visa det för en specifik funktion för att troliggöra att det går att använda den här deriveringsregeln. Och då använder vi oss av roten ur x för att det är en väldigt vanlig funktion. Och man behöver göra en del omskrivningar för att se det. Om vi börjar med och vi provar först att ta roten ur x och skriver om den till att vara x upphöjt en halv. Roten ur x betyder x upphöjt en halv. Det känner vi sedan tidigare. Vi deriverar den här med räkneregeln som vi har här. Då blir det följande. F'x är lika med, vi ska ner med n, alltså en halv. En halv gånger x upphöjt till en halv minus 1. Det är vad som står att vi ska göra. Så det blir då minus en halv. Och skriver vi om detta så ser vi att det blir 1 genom 2 gånger, står det upphöjt till minus en halv, så är det samma sak som 1 genom x upphöjt till en halv. Vi får positiva tecknet om vi skiftar ner i nämnaren. Och nu ser vi att nu står det helt enkelt roten ur x i nämnaren. Det vill säga f'x är 1 genom 2 gånger roten ur x. Nämnare gånger nämnare, täljare gånger täljare och x upphöjt till en halv är roten ur x. Tänk nu vi skulle visa det här att det blir detta uttrycket med derivatans definition för att troliggöra att vi kan använda samma räkneregel. Vi gör på det här sättet. Med derivatans definition då, så ska vi alltså då använda oss utav Lehmanns när h går mot 0. Vi ser också den derivatans definition här uppe. Lehmanns när h går mot 0 av f av x plus h minus f av x genom h. I vårt fall är det roten ur x som är vår funktion. Så vi får fortsätta här. Vi skriver Lehmanns. H går mot 0. Då blir det då roten ur x plus h. Då har vi gjort första. Minus roten ur x genom h. Här kan vi inte sätta in 0 direkt på h:s plats för då delar vi med 0 och det fungerar inte. Så vi får använda oss utav att skriva om det här uttrycket lite grann. Vi gör så vi får mer plats på vår rityta här bara. Då får vi använda oss utav lite småtrick och knep. Och vi börjar med att förlänga nämnaren och täljaren med konjugatet utav täljaren. Och med konjugatet utav täljaren menas följande då. Lehmanns när h går mot 0. Vi låter täljaren stå kvar. Roten ur x plus h minus roten ur x. Konjugatet av täljaren är då roten ur x plus h. Vi byter tecken och så skriver vi plus här. Roten ur x. Nu har vi förlängt täljaren med konjugatet av det som stod förut. Det står minus där, byter vi till plus där och så multiplicerar. Då måste vi förlänga nämnaren med samma. Det vill säga vi får då h gånger roten ur x plus h plus roten ur x. Nu provar vi att förenkla det här uttrycket och se vad det blir. Lehmanns. När h går mot 0. Ja. X plus h, att förenkla det betyder i det här fallet att vi multiplicerar ihop de här
parenteserna. X plus H gånger X. Roten ur X plus H gånger roten ur X plus H är X plus H. Alltså den gånger den. Sen så tar vi den gånger den. Roten ur X plus H. Roten ur X plus H gånger roten ur X. Sedan tar vi den gånger den. Och den gånger den. Och i första fallet så blir det då minus. Och då blir roten ur X plus H gånger roten ur X. Det är den gånger den. Och sen så blir det minus roten ur X gånger plus roten ur X. Ja, det blir då minus X. Roten ur X gånger roten ur X är X. Och vi delar hela det här uttrycket då med H gånger roten ur X plus H plus roten ur X. Nu förenklar vi vårt uttryck och ser vad vi kan göra. Vi ser här att vi har roten ur X plus H gånger roten ur X minus samma tal, så de här två tar bort varandra. Den går bort mot den. Och vi har x, ser vi här. Vi har också minus x här, så båda de xen går bort mot varandra. Och kvar ser vi då i täljaren att vi får bara h kvar. Så om vi nu tittar på h där i täljaren. Då står det en faktor h i nämnaren också. Så de två kan vi då dela bort mot varandra. Och det blir 1. H delat på H är 1. Så det vi får kvar ut det här uttrycket är då Lehmanns. Då H går emot 0. 1 i täljaren. Och kvar får vi det som står inom parentesen här. Alltså roten ur X plus H plus roten ur X. Vi ser här nu att i det här uttrycket här, där kan vi sätta in h till att vara 0. Så eftersom vi sätter in h till att vara 0 så nämnaren blir inte 0 för att vi sätter h till att vara 0. Det var det vi ville få bort ifrån första början, för det gick inte. Så nu sätter vi in 0 på h:s plats, det vill säga att vi får då 1 genom roten ur x plus roten ur x. Då har vi satt h till att vara 0 och vi ser då att vi får 1 genom 2 stycken roten ur x. Det är 2 roten ur x. Och det vi såg ifrån början var att, om vi tittar på den här uppe. Oj, ska vi se om vi kan få rum med den här. Det kan vi inte få, vi får göra på det här sättet. Vi tar och gör så här. Vi tar så. Vi gör det lite mindre bara. Grupperar dem. På det sättet. Och så gör vi på det här sättet. Ska vi se. Det vi såg från början när vi använde räkneregeln på roten ur x. Det var att vi fick derivatan till att bli 1 genom 2 roten ur x. När vi använde derivatans definition så ser vi också att vi får derivatan då, här uppe ska det naturligtvis stå f prim x är lika med, för det var det vi gjorde, vi använde derivatans definition. Och vi får då exakt samma uttryck. Vi får här då 1 genom 2 roten ur x när vi har använt oss av derivatans definition. Det vill säga, vi har troliggjort
att räkneregeln gäller. Och jag tror det är gjort att räkneregeln gäller för ytterligare en potensfunktion. Potensfunktionen är då roten ur x. Men man kan visa också att det gäller för alla. Det gör vi inte i den här kursen. Så lycka till att använda räknereglerna för derivering för potensfunktioner.